Det är han faktiskt inte. Ni har möjligen hört talas om den uppgörelse som ägde rum i veckan när Berno ställdes öga mot öga med fågelexperten Edvin Olofsson från Skarvsjöby utanför Storuman. Resultatet i den här fågelquizen blev för Bernos del en smula nedslående. Här får ni tävlingen i sin helhet. Ska man säga fågeln direkt man ser han? Träst. Blommig, bläsand, brunand, brusan, buskvätta, orvrok. Kom igen du Berno. De här är! Dubbelbeckasin. Är det där? Fasan! Fiskljus! Nej! Fiskljus! Gräsand! Nej! Fiskmås! Fiskhärna! Fiskhärna! Fjällrot! Örn! Grågås! Gråsissa! Gråsrut! Gräsand! Nej men! Jag hinner ju! Ja du hin! Grönbena! Grönsiska! Grönsångare! Gul äla! Hur svala? Men hur kan du alla dessa fåglar? Hämpling! Är du, Edvin, jag ger upp. Silvertärna. Berno Jonsson har inte en chans mot den fenomenala fågelexperten Edvin som är 4 år gammal. Det var spel mot ett mål som vi brukar säga. Lite märkligt kan vi tycka med tanke på att Berno ju faktiskt har dokumenterat gedigna erfarenheter av just fåglar.